Hallå! Om du har blivit antagen till ett systemvetenskapligt program i höst så kommer det här vara din skola. Och det är vi som är studentkåren DISK. DISK finns här för att förgylla din studietid som student på DSV. Och det gör vi bland annat genom att erbjuda saker som handledning, studiebevakning, vårt studerande skyddsombud, massa roliga studiesociala aktiviteter och en rad förmåner som gör det mycket snällare för din plånbok som student. I den här videon så kommer vi beskriva DISK i korthet, men skulle du vilja veta mer så kan du alltid gå in på vår hemsida på disk.su.se. Nu tycker jag vi går upp till skolan. En av DISKs viktigaste uppgifter är att säkerställa att utbildningen här på DSV håller en hög kvalitet. Detta gör vi bland annat via vår studiebevakning. Studiebevakarna kan svara på enkla studierelaterade frågor som till exempel frågor om kursplan eller valet av kurslitteratur. De kan även förmedla era frågor och synpunkter till lärare eller annan personal på DSV. Studiebevakarna når ni enkelt via Facebook eller studiebevakning@disk.su.se. DISK har även ett studerande skyddsombud. Studerande skyddsombudet de får till för att hjälpa er som elever på DSV om ni skulle exempelvis ha problem med miljön här på skolan. Det kan vara belysning eller ventilation. Även om ni skulle känna er dåligt bemött av någon lärare eller övrig personal på DSV så kan ni kontakta studerande skyddsombudet. Och då är det bara att mejla på studsskyddsombud@disk.se. Här i lunchrummet så hittar du DISKs alldeles egna café, Snack Overflow. I kaféet så kan du köpa lite allt möjligt, såsom sallader, mackor, läsk, såklart kaffe och massa annat gott. Och allting till väldigt studentvänliga priser. I lunchrummet hittar du också vår kårexpedition. I kårexpeditionen så kan du betala ditt medlemskap, om du inte heller föredrar att göra det på nätet. Du kan också köpa saker som diskmerch, som såna här tygkassar, såna här band. Du kan också köpa pennor och kompendium och du kan alltid ställa frågor om ditt medlemskap. Om du blir medlem i DISK så får du också extra generösa studentrabatter i både kaféet och i kårexpeditionen. Och det enda du behöver göra är att visa upp ditt medlemskort. Alla våra medlemmar får också tillgång till studentkortet som fungerar som ditt medlemskort hos oss i DISK. Via det här kortet så får du tillgång till en massa bra studenterbjudanden och rabatter, till exempel SL-rabatten. DISK håller också i en finsittning varje termin. På våren så firar vi vår födelsedag med sittning i Ratatosk och på hösten så håller vi i medlemsmiddagen. Det är typ trevligare trerättersmiddagar med underhållning i form av spex. Och tro mig, ingen gör spex som DISK. Nu har ni kommit till FOBAR och FOBAR det är DISK kårlokaler. Och förutom alla studiesociala event som är här så är det även i FOBAR som vi har DISK Workshop. DISK Workshop är generell handledning som ni kan få av äldre studenter i vilken kurs som helst egentligen. Och det sker varje torsdag. När man spenderar mycket tid på DSV och i FOBAR så kan det vara svårt att slita sig. Men tyvärr så får man inte sova i DSVs lokaler. Så vill man ha något mer stabilt ställe att sova på så kan man alltid ställa sig i SSSBs bostadskö. Och det här är då en bostadskö som är specifikt till för studenter. Så generellt sett så brukar det vara lite lättare och gå lite snabbare att få en bostad. Och det här är tack vare att DISK är medlemmar i SSCO, som också kallas för Stockholms studentkårer. Som du som DISK-medlem får tillgång till det här. Jag personligen bor i en SSB-lägenhet och jag vet att det är många här på DSV som också gör det. Så jag kan verkligen varmt rekommendera att ställa sig i den kön. Ja, och som sagt så är det alltså flera event arrangeras även av våra sektioner här. Och om ni är medlem i DISK då får ni även medlemsrabatter på alla de eventen.
Sektionerna det är alltså alla delar av DISK som riktar in sig på olika typer av aktiviteter. Först ut är alltså insparken. De håller i den introduktion till studentlivet som ni kommer ta del av. De första 2 veckorna här av er studietid. Och sen har vi sportsektionen och de sysslar ju med sportaktiviteter. Därefter Särmers kultingar. De sysslar med allt som rör spel helt enkelt. Klumasteriet, de håller i sittningar och sköter våra pubbar. Näringslivssektionen, de anordnar den här arbetsmässan som heter Systemföretagen och även andra företagsrelaterade event. Musikaliska och estetiska sektionen, de sysslar med allt möjliga saker såsom bokklubbar, skriva spex och anordna filmkvällar. Är det några av dessa sektioner som du tycker låter spännande så kan du gå in och kolla på deras videos eller deras sociala medier för att se vad de gör i mer detalj. Engagerar man sig i en av våra sektioner eller en annan del av DISK så blir man aktiv medlem. Som tack för sitt engagemang så får man ännu bättre medlemsrabatter och även inbjudningar till aktivt exklusiva event. Så där, nu har ni fått lite mer information om DISK. Vi önskar er varmt välkomna till DSV. Hoppas vi ses.